Den här uppgiften handlar om en prognos som beräknar hyran. Och hyran väntas öka med 4% per år. Med hur många procent beräknas hyran öka under en 7-årsperiod enligt den här prognosen? Och då ser man här på poängsumman här, eller poängen som man kan få för uppgiften, att det finns både E-poäng att få, det finns C-poäng att få och det finns A-poäng att få. Så här, om man skulle lösa uppgiften, så vill problemställarna gärna se en generell metod. Om jag bara säger så här att jag antar att lägenheten kostar 100 kronor eller 500 kronor eller 1000 kronor och så sen räknar jag ut hur stor är ökningen efter ett år och så sen räknar jag ut ökningen efter 2 år, efter 3 år, efter 4 år, efter 5 år, efter 6 år, så utgår jag ifrån ett enda exempel. Jag utgår ifrån att om hyran kostar si så kommer ökningen att bli så. Jag har inte en generell modell. Så antingen så måste jag tala om så här att hyran kostar x kronor och gör min beräkning utifrån det, för då gör jag en generell modell som talar om att ja, det spelar ingen, jag kommer att se då att det spelar ingen roll vad hyran är, utan ökningen kommer att bli lika stor oavsett. Eller så löser jag det på det här sättet, genom en upprepad procentuell förändring. För det här är ingenting annat än en upprepad procentuell förändring. Och då kan jag beräkna den totala. För det som är det intressanta, det är den totala förändringsfaktorn. Sådär. Och en ökning med 4%, då utgår jag från 100% som vanligt. Lägger till 4% så får jag 104%. 104% i decimalform är detsamma som 1,04. Så här har jag min förändringsfaktor. Så. Och så sen hade vi en 7-årsperiod då. Så då ska jag ta min förändringsfaktor som är 1,04 och så sen ska jag multiplicera med samma förändringsfaktor. Oj, det blev det jätteknasigt där. 1,04 gånger 1,04 gånger 1,04 gånger 1,04 gånger 1,04. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gånger 1,04. Och så räknar jag ut det där. Det där är ett ganska omständigt sätt att skriva. Så ett annat sätt som man skulle kunna skriva är det här då. 1,04 upphöjt till 7. Och så sen så räknar vi det här. Oavsett hur vi nu har gjort. Upphöjt till 7. Så där. Så får jag det till 1,3159. Sådär. Så har jag fått den totala förändringsfaktorn. Sen så vill jag göra om den här då förändringsfaktorn till en procentuell förändring. Så en förändringsfaktor på 1, vi kan avrunda till 2 decimaler, 1,32 där då. I procent är det samma som 132%. Och tar jag 132% och drar bort 100% så får jag 32%. Så, och det är ett plustecken, alltså en ökning. Så svar, hyran ökar med 32% under perioden som efterfrågades då. Så.